var tvungen att hälla ut allting. Så blev jag lite käppad. Hej! En mer karan och en kaffe med mjölk och två french hotdog. Men en, bara en med den här dressingen och en utan. Gärna sena på ketchup, men inte dressing. Är de grillade eller? Ja, då tar jag en grillare. Vad sa du nu igen? Kaffe med mjölk, bara vanligt kaffe. Alltså en kaffe, en mer och sen två french hotdog. En kaffe och en mer då. No.